Hejsan, Fredrik Karlström, näringsminister på Åland här. Du har säkert hört talas om ALS Ice Bucket Challenge. Jag tänkte nu utmana tre av mina kollegor, nämligen näringsminister Annie Lööf i Sverige, Jan Vapaavuori, näringsministern i Finland, och Johan Dahl, näringsministern på Färöarna. Antar ni utmaningen så ska ni hälla en hink vatten över huvudet, men ni ska också skänka pengar till ALS-forskningen. Det tänker jag göra. Men på Åland gör vi det på ett lite annorlunda sätt. Vi börjar med lite rekvisita. Först lite vatten. Och sen lite is. Och så lite mer vatten.